Are you ready to get busy? Come on! Jag kom med den idioten in och satte mina läxor. Nej men tjejen, aldrig vän. Har du tillägga? Nej just det, då läxar jag. Håll käft! Du tror du vet allt, din lilla tut. Sluta nu! Bara för att jag är min kusin så behöver jag inte vara snäll mot dig. Hallå! Jag måste gå hem och äta nu, men vi träffas samma tid här imorgon så vi kan träning för matchen. Okej? Okay? Okay. Åh, bra. Hej då. Älskar dig. Jaha, den måste gå och äta på en träning. Håller du med? Jo, men alla måste vi gå någon gång. Det vackraste jag vill. Vi ses, grabben. Vad är det här för människor som ligger i våran trappa? Jävla alkis! Bannan! Vår son har tagit hem en uteliggare! Jag vill också vara alkis. Vad sa du? Vill du bli som han? Typ... El Cepe? Är jag hemma? Han är inte El Cepe! Han är för fan en alkis! Jag ska säga dig en sak. Vi ser uteliggare här i huset. Inte alkis! Barnen! Vi har fått ett brev! Hoppas inte det är från polisen. Denna låten har jag gjort till dig, Henry, för jag saknar dig och du är min bästa vän. Vad fan, jag är inte Henry. Han bor på andra sidan gatan. Men vad fan? Fattar du vad det här innebär? Att vi har ett brev att kasta? Nej, att du har läxor att göra. Annars kommer det handla i domstol för det här.